Varför är du med i TCA? Ja, alltså det är ju för en bra sak, tycker jag. Det är väldigt roligt. Just att vi hjälper de barnen i Afrika, det är en jättebra anledning. Så det ser jättekul. Hallå Eje! Hej! Vad gör du här? Jag ska till Afrika! Vad ska du göra där? Ja, men har du inte hört talas om vad ska hända på TC? Jag måste ju tala om för barnen! Jag måste ju åka dit och tala om för barnen att vi ska ha TC Aid och att de ska få hjälp där nere med moskitnät och böcker. Jag måste ju åka dit nu! Hur ska jag kunna fixa det annars? Det börjar ju så att jag stod på en busshållplats med min fru och så kom det fram en kille, förstår du, och ville prata med oss. Hade han ett fotoalbum? Jag har det här. Här har jag fotoalbumet. Och då visade han bilder, för han var så glad att han hade fått åka till Storbritannien och bli kock. Och så sa han, jag har en fästmö. Aha, sa jag, vad kul. Hon har ju jobbat på en skola. Kan vi inte få visa dig den? Och så åkte vi till den skolan, fick kontakt och sen började det. Och nu ska barnen på TC ha konserter, TC Aid, förstår du? Titta här ska du få se. Titta här får du se. Där är barnen i skolan. De är så goa och snälla. Och så kan det se ut. Varför är du med i TCA? För att stödja de barnen i skolan som har det svårt och behöver pengar. Mombasa har en våldsam och spännande historia. Det var portugiserna som först kom hit. En utanför banken Barclays in i Mombasa och den första gåvan lämnas över. Alla hotellen ligger vid stranden. Här ser ni en katamaran som man kan hyra om man vill. Man kan köpa frukt på stranden. Och alla som har sett Robinson tänker, ja, det ser faktiskt ut som det. Och det gör det. En liten ödla på vägen in eller upp, men ned. Man kan cykla där, men det är jättefarligt. Det allra bästa sättet är att åka med matta. Det är små Toyota-bussar som får som bålgetingar på vägen på vänster sida. Här klev jag om matatusen, eller matatoten kanske det heter. För att komma till Victoriaskolan. På vägen mötte oss nyfikna, pengar, glada barn. Vandringen gick vi förbi pastorns hus. Och det är hans syster som håller på att tvätta.
tvätten ska ju torkas där som är, men det går fortare att torka den i solen nere i Kenya. De där två dörrarna leder in till pastorns vårda sovrum, och här visar han stolt upp sin lilla minsta dotter Anna. Symaskinen är ju verkligen familjens stolthet, och den kan man tjäna lite extra pengar på. Och här kan man tvätta sig. Skolan tycker det är väldigt, väldigt roligt med besök. Precis som många barn i de svenska skolorna tycker. När vi var där och hälsade på och hade vi med oss några presenter. Hopprepen var väldigt uppskattade. När klassrummen skulle renoveras så lerväggarna tas bort, så fick någon klass faktiskt flytta, och den här klassen fick flytta in i kyrkan. Här är läraren Sias kateder, och de här skolbänkarna är tillverkade av byns snickare. Det är väldigt bra när det skapar arbete i närområdet för människorna som ofta är arbetslösa. Vattnet kommer väl till pass, och ni såg när det hämtades i dess stora dunkar. Blir lätt törstig i värmen. Ibland bjuds det på lite torkad frukt som kan vara riktigt bra att ha under skoldagen, så att man blir pigg och kan sköta sitt skolarbete bra. Lek och stoj finns det naturligtvis också utrymme för, och lugn och ro under ett träd. Så ska då vattendunkarna släpas tillbaka, och det är ett slit att göra. De här böckerna känner ju ni igen, och de inköptes för pengar som barn på TC samlade in för några år sedan, just i samband med att vi behövde moskitnät till barnen, men det blev pengar över även till böcker, och böcker är jätteviktigt. Precis som lärarna på Victoriaskolan tycker som sitter här. Kyrkan ligger precis på samma ställe där skolan ligger, och varje söndag är det gudstjänst, en lång gudstjänst med mycket sång, musik, barnen är med, söndagsskolan är med, och trummorna dånar i kyrkan. Barnen är en naturlig del av denna gemenskap, och det är liv och rörelse. Barnen kan också röra sig och gå runt lite grann om de är trötta. De här barnen är jätteglada, för de upptäcker något. Precis samma sak som pastorn som står och kollar in något, och här är de på väg till biblioteket. Bakom den där järndörren finns början till ett bibliotek. Titta ut, flickan kanske letar efter en liten bok om Pippi.
som jag sa så blev det pengar över och här är en del av de böckerna igen. Det är tomt i hyllorna men så sakteliga börjar de fyllas på och hyllorna är gjorda av byns snickare. Ibland kommer det besök från Sverige till den här skolan. Jag pratade en dam med bibliotekarien som knackar på en skrivmaskin som är gjord i Sverige. Det är väldigt spännande att bläddra i nya fina böcker. Och skolchefen, kanslisten och rektorn är väldigt stolta över sitt nya bibliotek. Här har vi pappa elefant, lilla syster, mamma elefant. Kenya, safari Kenya. Kenya, safari Kenya. Welcome to Kenya.
Africa? Do you dare to tell me? Halima. Då kommer det att säga att du är med i TC Aid. Ja, jag skriver till. Yes, it makes a difference because the children have really enjoyed the painful friendship. If they have been writing the letters to their friends, though they have not met them, but when they receive letters, they really become happy to learn about Sweden and also to have friends abroad. It had been a big excitement to their children. Can I ask you what you want to become in the future? Yes, I'd like to be a lawyer. A lawyer? Yes. So you want to go and study some more? Yes. Maybe in the United States, I study as a lawyer. Yeah. You want to do an exchange with the United States? Yes. Do you want to work here as a lawyer or somewhere else? I'd like to work in my country as a lawyer so that I may improve the country policies and change things. Ja, det är kul att hjälpa andra. Nej, jag tyckte att det är viktigt att man kan göra saker för andra genom att göra saker som man själv tycker är kul. Därför att det är grymt kul att sjunga och det är alltid roligt att göra en bra insats. First aid or the fire brigade or the local police, 'cause they're